Personer som är svåra här, har det varit lugnt idag? Hyfsat. Det har varit lugnt. Jag har precis förklarat att negrar får vara i kyrkan. Va? Jag har precis förklarat att negrar får vara i kyrkan. Jaha, okej. Jag har slagit fast det. Ja, det är bra. Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Precis. Okej. Nu går vi bort till nästa. Hej då. Det är ju det för året. Ska vi göra det? Det är ju det.